titta! Postnord har lyckats leverera ett brev för en gångs skull. Undrar vad det ser så dålig idé. Verkar som staten har sett till att ge oss ett jobb. Sweet! Tydligen börjar vi direkt och vi ska rapportera in till inträdesministeriet. Jag skulle hellre bo i en barack. Ära till Aristorska! Trevligt. Verkar som vi får tidningen på jobbet också. Mysigt. Okej. Nästa! Du kom från Aristorska, du får komma in. Varsågod. Glory to Aristorska, iväg med dig nu. Vi lägger listan där nere så att vi har koll på den. Du är från Impor. Schas, vi importerar inte några Imporiens. Vet inte vad man kallar det. Imporiens, men vad fan, vi kör på det. Ja, om du väntar i 8 timmar så väntar du i onödan. Far åt helvete. Okej, du kom från Impor. Vi har redan diskuterat den här saken. Låt som vi har ett halsproblem när vi snackar i mikrofonen. Men... Väntade han i 8 timmar för att säga den saken? Jag hatar mitt jobb. Papperbitte. Om ni ursäktar ska bara göra en sak och det är... Så. Ja, typiskt, nu hamnade inte det fönstret ovanpå i alla fall. Ah, nevermind. Det går inte att fixa just nu oavsett. Så jag får helt enkelt... Du kommer från Impor. Farot flyger med dig. Nästa man till rakning. Republia. Det här blir enkelt och enklare. Du får inte komma in. Iväg med dig. Men vad fan är det med alla dessa utlänningar som ska komma in i det här landet? Kan vi inte bara sätta upp en skylt som förklarar reglerna? Du är från Aristorska. Allt ser ut att stämma. Vi kan i och för sig kolla. Isgrestrin har inte gått ut. Verkar fungera bra. Du får komma in. Aristorska ser ut att stämma bra. Har inte gått ut. Vi får kolla Issuing City på den punkten. Ja, men titta där. Nej, det verkar stämma bra det. Da. Frågan är om vår familj verkligen behöver mat idag. Jag tror att vi sparar lite pengar till senare, så de får ingen mat idag. De får en varm lägenhet. De får nöja sig med det. Okej, tydligen så har vi nu fått en inspektionshårdvara. Vilket innebär att... Så, alla dokument måste vara current. Då ser jag current. Från Antegria. Jelly Carrot. Hon ser faktiskt ut så där. Nästa.
kom från Anteglia, det där passet verkar ha... Nej, någon har inte skrivit fel. Ditt pass har gått ut, din idiot. Papper. Obristan. Är det där verkligen samma person då, tydligen? Issuing City från Obristan. Haha! Fel Issuing City. Farflyg! Nästa! Papper! Alltså, du har bråttom, du. Du kommer från Aristorska, du ser ut sådär. Orvik Wenor, ditt pass är helt okej. Okay. Du ser i alla fall ut som en man. Jag tror vi kan skicka iväg dig till din buss. Lite balls igen då. Stå i kön 8 timmar och försöka tajma det med en buss. Får se United Federation, Shingleton. Ja, det matchade. Det matchade också. Nu ska vi bara se United Federation. Aha! Nej, Shingleton var tydligen korrekt det med. Så jag hittar inga andra fel just nu, så jag har inte mycket annat val. Nästa. Det kan du bara glömma. Och se Paradina. Och se om det verkligen är Issuing City för Aristorska. Ja, det är det. Passet har inte gått ut. Allting ser okej ut. Nästa. Från Audegraus. Stacke Linnea. Fan också. Kan inte bara folk hålla sig till lagen? Istället för att liksom försöka begå brott här och var. Tydligen inte. Nu kan de få mat och medicin till sonen. Verkar som vi fått lite fler vakter. Samt att just nu behöver alla utlänningar en entry ticket. Undrar hur fan de får tag på den om de står i kön hela natten. Öppenbar valid till den 25:e och det stämmer. Passet har inte gått ut och bristan ser bra ut. Jag ska bara kolla om stan stämmer bara för att få se Obristan. Virgilus. Japp, det verkar stämma. Varsågod. Iväg med det nu. Du har ingen entry ticket. Och vet du vad som händer om man inte har någon entry ticket? Vi ställer frågor. Det är vad som händer. Alltså, du hade en. Din jävel. Tar du upp min tid också? Det är nästan som vi borde skicka hem det bara för att... Men det får vi inte göra. Får se Obristan. Regional map. Obristan. Lordas. Det ser okej ut.
Eller var det verkligen det? Jag har en känsla av att jag kan missa en sak, men vi får se om vi får en citation för det. Nej, ingen citation för det. Men chas! Jag vill inte att du lägger saker över de officiella dokumenten. Det är mycket viktigt att du inte lägger saker över de officiella dokumenten. Passet har inte gått ut. Får se om du kommer från Impor. Hi Han. Verkar vara godkänt. Nej, det tror jag faktiskt inte att jag tänker göra. Papper ser okej ut än så länge. Förutom att det där passet verkar ju ha gått ut. Ja, du vet inte vad du ska säga. Jag vet vad du kan säga. Hej då! Nästa! Fan vill du då? Ja, så om du ska komma... Ah, just det, du är inte en foreigner, så du behöver ingen entry ticket, vilket var synd. Efter den där kommentaren så jag har väl lust att bara köra dig på porten. Entry City är korrekt, ser ut att vara samma person. Är en kvinna, så vitt jag kan se. Iväg med dig. Står här och tjafsar. Får se nu här. Valid on, fel dag. Med tanke på en 8 timmars kö måste jag faktiskt erkänna att jag tycker att det är jävligt idiotiskt att begränsa entry tickets till en speciell dag. Vem är du då? Du kommer från Anteglia, du har inte någon ticket, så vi får väl se vad fan du har att säga om den saken. Ah, du hade en ticket, det var bara det att den låg dold under fan och hans moster. Den gäller för idag, gäller ditt pass för idag. Det finns ju bara ett litet problem här nu. Jag frågar därför att jag behöver veta ditt förbannade kioskmongo. Alltså jag tänker bara fråga en gång till. Far och flyg. Säg inte att jag inte gav dig chansen. Om det ändå vore så väl. Tydligen finns det somliga som tror att Aristorska är så bra så att man inte behöver ett pass för att komma in. Och om så vore fallet skulle jag inte ha ett jobb. Papper. Gäller för idag. Passet inte gått ut. Fotot stämmer. Se där, vi kanske har en person som får komma in trots allt. Obristan. Och de har en stad som heter Murderous. Ah, det verkar faktiskt stämma. Du ser fan så suspekt ut, men tydligen stämde det också. Impor. Entry ticket fungerar för idag. Expiry dates verkar stämma också. Impor high hand. Ja, men du stämmer. Det verkar faktiskt legit här. Cause no trouble. Verkar inte som det blev en sista för dagen. Vi stänger av värmen för i natt. Det är för sig, vi har tillräckligt mycket pengar. De kan få värme i natt. Tydligen så är vi nu skulden för att
svarta arbetet ökar och att svarta marknaden ökar. Jag tycker inte riktigt om att få skulden för det, men vad fan. Glory till Aristorska. Folk som tillhör Aristorska behöver nu visa upp sitt ID-kort. Entry permit krävs också. Besöker 2 månader. Ser bra ut. Passport number stämmer. Namnet stämmer. Enter by stämmer. Ja, men du ser... Smutsiga kollegor! Iväg med dig. Tar det dig 14 dagar att sticka vidare från det här jäkla landet? Allt ser okej ut, även på den punkten. Enter by stämmer, duration stämmer. Passport number stämmer. Vi ska bara kolla regional map. Import som har en stad som heter Enkyo. Det verkar vara en kvinna också. Stämmer. Vem fan är du då? Du kommer från Obristan och du har fel jävla sak. Du får inte ha en sån och... Ah, helsike. Vad råkade jag göra nu då? Så. Jag råkade klicka lite fel utanför. Ah, fan också. Foreigners require entry permit. Han tycker inte... Han vill tydligen inte lyssna på oss. Far och flyg. Nästa. Vem fan är du? Besök. 3 månader. Håret stämmer. Pass stämmer. Namn stämmer. Tydligen så hade du skaffat en entry permit långt innan ett sådant behövdes av någon konstig anledning. Det kan mycket väl stämma, men vi måste hålla på reglementet här, förstår du. Nästa. Det finns bara ett problem. Du kommer inte träffa din son. Det var att du försöker komma in med ett felaktigt dokument. Nej, du får inte träffa din son. Jag anser inte det speciellt viktigt. Var flyg. Du ska tydligen flytta hit. Du har kommit i tid. Du kom från True Republia och True Gloria. Regional map. Som har en stad som heter True Gloria. Passet har inte löpt ut. Passnumret stämmer. Namnet däremot verkar inte stämma. Okej. Rohit. Han har tydligen ett alias, men vi måste fortfarande kolla så att det är han. Se på fan alltså, det var tydligen han trots allt. Var tog hans passvägen? Där. Folk är oftast väldigt glada över att försöka med bullshit. Du kommer från Obristan, kom för att arbeta, du hade tänkt att stanna i 3 månader. Passet stämmer, namnet stämmer, enter by stämmer, expired stämmer, men stämmer verkligen fotot? Det stämmer.
Jag kan haft fel på issuing CD, men i sådana fall så var det ett slarvfel. Jag borde kollat upp... Japp! Invalid name! Ah, fan också. Nu kommer den här jäveln igen. Alltså, jag är rätt säker på att det inte finns ett land som heter Kobrastan. Så visst, visst... Vad sägs om att vi ger det här passet några stämplar till för att försäkra oss om att han inte försöker det här med någon annan? Så, varsågod. Jag gillar honom. Du kommer från Aristorska och då behöver vi kolla upp Aristorska. Issuing District stämmer. Vikt stämmer, längd stämmer. Namn stämmer. Jag ser ingenting här som inte... Möjligtvis inte skulle... Oj, vänta. Nu fick du fel stämpel här. Så. Ah, fan också. Jag rättade ju till mitt misstag. Eller var det ingen misstag? Tydligen var inte det något misstag. Därför att cheferna har inte bestraffat mig för det. Okej, du tänker stanna här i... Du tänkte stanna här i 60 dagar. Det stämmer. Det är bara det att... Du kom från Republia. Olga Romanova. Pass stämmer. Bild verkar stämma. Får se nu här. Från Republia. Och då är... Staden stämmer också. Fan också! Incorrect purpose response. Jag borde hålla lite mera koll på vad de faktiskt säger. Okej, så någon är tydligen efterlyst för mord. Och nu får vi dessutom kvarhålla suspekta personer. Trevligt. Ger vakterna någonting att göra. Du tänker tydligen flytta hit. Det får vi se om du verkligen får. Det får du inte för passet stämmer inte. Om någon säger till mig, snälla, arrestera mig inte, då känns det som en väldigt legit anledning att arrestera dem. Jag säger bara det. Kommer resa förbi 2 veckor. Och så blir det arrestering. Ut! Jag skulle inte vilja vara person nummer 3 i den här kön, det säger jag ju bara. Person nummer 3 i den här kön måste känna sig som skit. Jag skulle verkligen inte vilja vara person nummer 3 i den här kön. Och anledningen till det finns i det faktum att...
Vakterna får väldigt mycket att göra idag. Kan vi få en fjärde person utan att behöva gripa någon? Från Alistorska, Leong, man har gått ut. Ah, vi kan tydligen inte gripa honom för det. Så farflyg. Han får besöka en av våra ambassader om han vill ha nya papper. Åker igenom. 2 dagar. Inte riktigt den gladaste av personer, men det verkar stämma. United Federation. Great Rapid. Passet ser okej ut. Jo, men för fan, du får väl komma in då. Första personen som släpps in idag, och hon verkar inte så glad över det av någon konstig anledning. Du kommer från Anteglia, du tänker besöka, du kommer vara här i 2 månader. Ditt pass har inte gått ut. Namnet stämmer, passnummer stämmer, fotot stämmer. Issuing City kanske vi ska ta en titt på då. För Anteglia. Sant Marmelo, det stämmer. Så vi får helt enkelt köra sådär då. Cause no trouble. Ah, vad fan vill du? Visit to Mums, det finns ju bara ett litet problem. Du behöver fortfarande visa upp ditt pass. Inget pass, inget ordkärre. Tydligen så vill du bli fri från Anteglias tyranni. Du vill flytta hit. Passet stämmer. Namn stämmer. Alla dokument är i ordning. Varsågod. Din fru kommer efter dig. Vad tror du chansen är att hon inte har rätt papper? Vad är din historia, kvinna? Vi måste följa reglerna. Vi måste följa reglerna. Till punkt och pricka. Ja, där hade vi namnet. Du tänker till den arbeta med i 1 år, men inte... Det matchar. Får se nu här. Pass funkar. Namn funkar. Har inte löpt ut. Allt verkar stämma. Nästa jävel. Du ska besöka vänner. Det stämmer inte. Din jävla lögnare.
inte alls det. Jävla lögnare. Ändra inte din historia. Det var hon inte alls det. Hon ljög. Hon ljög. Jag vet inte riktigt vad chefen tänkte där, men hon ljög. Hon var inte clear att komma in. Hon ljög för mig. Hon sa att hon skulle besöka vänner, men hon hade ett arbetsvisa. Fan är du. Har ett arbete, ska arbeta här. Ser bra ut med fotot, ser bra ut med datumet. Ser... verkar funka. Namnet verkar stämma. Healthcare. Ja, men jag ser inga problem med det här. Det skulle ju för sig vara om jag missade issuing CP, men vi får se. Fan är du. Du tänker stanna ett halvår, du tänker arbeta, pass funkar. Det fungerar. Ja, jag ser inga problem med det här så länge som Obistan faktiskt har en stad som heter Lordanas. Ja, det har de. Och då får du komma in. Ah, en man som heter David Ludum har utlovat mig och min syster arbete i Aristorska. Jag litar inte på honom. Jag tror han kommer ta mitt pass och tvinga mig att arbeta i en bordell. Okej, okay, så vi ska hålla utkik efter en sådan individ och konfrontera honom med dessa uppgifter. Får se nu här. Du får stanna till 83-12-01. Du får arbeta i ett år. Ja, du får faktiskt stanna så länge. Det är inte... passet är giltigt så länge. Barsius Thomas, Barsius Thomas. Ser inte riktigt ut som dig dock. Jo, tydligen så tycker inspektionsmjukvaran att du gör det. Passnummer stämmer. In med dig. Nästa. Du tänker tydligen arbeta och du tänker tydligen arbeta i 3 månader. Med fine arts av någon konstig anledning. Det stämmer. Wilhelm Wintro, Wilhelm Wintro. Vi ska bara kolla så att... och se nu här. Republia kom du ifrån och det finns en stad som heter Boston. Det verkar stämma det här. Men titta vem som kommer tillbaka. Jag har inte tid med dig. Louis Delgata som tänker arbeta i 3 månader. Men inte med det passet. Jag kallar på mina kollegor. De får hantera dig. Plocka igen honom. Nästa jävel.
The Pink Vice. Hur många har du plockat in egentligen? Vi har sett en hel del av de här. Och tydligen så delar de ut sina kort. Och sen så har vi den här lappen. Vad sägs om att vi... Här! Läs den här lappen för mig. Jaså, du hotar folk. Vet du vad som händer om man hotar folk? Det är Visa dina papper för mina kollegor. Du vet att vi har mikrofoner här. Du tänker besöka vänner, du tänker besöka dem i några veckor. Verkar stämma. Oslong, Mishla, pass stämmer. Vi ska bara kolla så att Antegria verkligen har en stad som heter Glorian, men det är rätt säkert på att de har. Det har de. Utmärkt. Glory Kvalistorska! Näste man. Invalid name! Jag var rätt säker på att jag hade fångat namnet, men det hade jag tydligen inte. Du tänker vara här några veckor. Pass stämmer, Kariska, Lena stämmer. Från Veddor i Kolesia. Smutsiga kolesier. Mycket smutsiga kolesier. Hemska kolesier. Fan att jag måste släppa in kolesier som dig. Ro hit med papperna. Michael Dowler. Ja, det där är fan inte du. Smutsiga kollegier! Varför dödar ni mina kollegor för? Se, vi hamnade i tidningen. Tydligen så plockade vi in ledaren bakom ringen. Okej, så nu måste vi inspektera alla Collegians. Folk från Collegia måste bli skannade. Du kommer från Veddor i Collegia. Och det får du fan inte. Basic rule, all collisions must be searched. You have been selected for random search. Jag vill aldrig se det där mer igen. Okej, du har ingenting på dig, men hur? Vad säger de här? Resten verkar stämma. Du sa att du skulle komma en månad för vänner, det kan vi väl godta. Chas med dig. Nästa jävel. Du tänker resa igenom 14 dagar, du kommer från Republia. Då behöver vi inte kolla det, men det där ser inte riktigt ut som dig, va? Det matchar tydligen. Det är inte till och med bråk. Du kommer från Aristoska i Scratchin, 85 kilo, 174. Ser lite längre ut där, men vad fan, det kan jag leva med. Det finns bara ett litet problem här.
Vi vet inte om det här är en kvinna eller en man, så nu måste vi ta reda på det sättet som kommer vara högst traumatiserande för mig. Du är fan inte en kvinna. Om jag ska tvingas se på en hemsk naken bild av dig, då får du snacka med mina kollegor om den bilden, okej? Nästa! Och fan ta dig om du är från Kolishia. Du kommer från Aristoska, vad trevligt. Det finns bara ett problem med det. Alltså, bytte ni pass med varandra eller vad fan? Vad är det med dessa personer som har... Okej, du är åtminstone en man. Du har inget kontraband på dig. Herrejävlar. Men vi måste dubbelkolla. Du kommer från... Jo, Faradisu District finns. East Greston finns. Namn stämmer. Inget av dokumenten har gått ut. I alla fall inte vad jag kan se. Du verkar vara okej. Far och flyg. Ta bilden med dig. Du kommer besöka och du hade tänkt att stanna i några månader. Det kan vi väl ordna så länge som allting stämmer. Zefran Nikolaja. Man. Allting stämmer. West Griffin. Ah! Filthy Collision! Det ska vi ta hand om. Men du kommer från West Greston. Tydligen så måste vi genomsöka dig. Se vad fan som händer. Inget där i alla fall, så alltid något. Stämmer, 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 stämmer. Ta bilden med dig när du går. Jag vill fan inte behålla den. Men fan vad alla ska vara från Kolishia då. Stanna i några dagar, reser igenom, får se. Du kommer från Kolishia och då vet du vad som händer. Och inget på baksidan heller. Det var trevligt. Så ser nu här. Varför var vi någonstans? Samma person. Enter by. Stämmer. Två dagar. Stämmer. Allt annat verkar stämma. Snart har du väl hus i helvete. Ta bilden med dig och gå. Nästa jävel. Ja, du kommer tydligen också från Kolishia av någon konstig jävla anledning. Du ska resa genom land 14 dagar och du... All collisions must be searched. Nej, men se på fan. Du har gjort ett stort misstag, min vän. Snart kommer mina kollegor och samtalar med dig. Du kan inte muta mig. Nästa jävel, vi hinner en till. Och fan ta dig om du kommer från Kolishia. Det är klart som fan du kommer från Kolishia.
Du är i transit, duration of stay, några veckor. Namnet stämmer. Ja, det verkar helt okej det här, förutom att vi måste genomsöka dig, vilket jag inte riktigt ser fram emot, men vad fan. Fan ta dig om du har någonting på dig. Det hade du visst, ja. Jag menar... Mina kollegor får i alla fall mycket att göra. Far och flyg, era jävlar. Nästa jävel. Ja, du är tydligen den sista och du kommer från Impor. Men ditt pass stämmer ju fan inte. Så du får fara och flyga. Mina kollegor måste ledsna vid det här laget. Jag undrar hur många vi egentligen släppt in som varit legitima med tanke på att vi bara krävt ett jävla pass hittills. Ja. Da. Da. Och där tänker vi nog sluta streamen för den här gången. Det är dags för oss att gå hem. Vi har fått semester och checkpointen kommer vänta på oss en annan dag.